I Sigtuna kommun får du ett meningsfullt jobb i en kommun med höga ambitioner. Där du tillsammans med dina kollegor utvecklar verksamheten, varandra och dig själv. Vi vet att möjligheten att påverka är viktig för våra medarbetare. Och då inte bara det egna arbetet utan också organisationen. Sigtuna kommun har en uttalad ambition om att utvecklas och välkomnar medarbetare som hela tiden hjälper oss att bli bättre. Hos oss blir du en del av en trevlig och prestigelös kultur där vi hjälps åt att ta tillvara på varandras kunskap, olikheter och erfarenheter. Här får du samarbeta med kompetenta och engagerade kollegor som alla jobbar med invånarens behov och fokus. Sigtuna kommun är en kommun med bredd och mångfald. Som både rymmer en internationell flygplats, en pittoresk småstad, en expansiv landsbygd, skiftande bostadsområden och en stolt historia. Välkommen till Sigtuna kommun.